En av 10 svenskar har någon form av funktionsnedsättning. Och de vet 20% inte vad de ska göra med sin fritid. Det är cirka 200 000 människor. Endast cirka 4% av personer med funktionsnedsättning är aktiva inom idrotten. Medan den siffran är över 30% för befolkningen i stort. Av de som idrottar på fritiden så är det fler som arbetar eller studerar. Och dessutom fler som upplever sig ha en hög livskvalitet än de som inte rör sig. Ett fysiskt aktivt liv leder till lägre vårdkonsumtion, ökad yrkeskraft och minskat assistansbehov och gör att samhället sparar 300 000 kronor per person och år. Men det här är bara siffror. Bakom dem så döljer sig verkliga människor. Det här är Kim. Han är exkluderad från många institutioner och verksamheter i samhället. Men i idrotten hittar han gemenskap, glädje och utmaningar. Det är inte möjligt om inte ledare, organisationer och politiker jobbar för att samhället ska vara tillgängligt för alla. Inte på pappret, utan på riktigt. Parasport Sverige verkar för att alla ska ha möjlighet till ett aktivt liv och idrott oavsett förutsättningar. Det tjänar alla på.